Det ska bli tips om coachen med Marika Karlsson. Premiär, Marika. Ja, precis. Trevligt. Kärleksinvandringen ökar. Den har gått upp 30% senaste åren. I topp ligger Thailand, Irak och Somalia. Vad beror det här på, kärleksinvandringen? Ja, att den har ökat från de länderna tror jag på att det är rätt så små kvinnor som kommer därifrån. Ja, det är lätt att paketera dem och billigt porto och så. De paketerar dem så, okej. Ja, jag tror att det beror på det. Ja. Hur tror du det känns att komma till Sverige från ett helt nytt land? Ja, ja, där jag vet. Okej, okay, ja, då vet jag, träffar man. Ja. Han reser mitt land. Ja. Han var sån all inclusive. Okej. Okay. Ja. Ja. Jag också all inclusive. Han jag hänger på hej hit. Ja, okej. Okay. Det är inte bra. Mm. Han där, väldigt snäll, ja, vacker, solbränd. Mm. Nu, november, full. Mycket så blek. Du är besviken helt enkelt? Ja, jag är mycket besviken. Det blev inte alls som du tänkte det? Nej, inte alls. Inte alls. Jag menar, titta på dig nu. Nu du är full. Ja. I sommar du är fin. Ja. Jag tittar, David, han är brun. Mm. Och bara full. Ja. Det är lite olika, du vet. Det är en lose-lose situation där. Ja, och då vet min man, han överraskar mig. Okay. Men kom... Ja. Men du, har du med ren kärleksinvandring att göra, eller finns det ekonomiska uppgörelser någonstans i baken? Har du med ren kärleksinvandring att göra? Vad menar du med det? Nej, jag menar alltså, är det ren kärlek när de är annorlunda? Men vad är kärlek då? Det är jättesvårt att veta vad kärlek är ju. Nej, det är svårt att veta vad kärlek är egentligen. Men finns, det... kan det finnas ett element av ekonomisk uppgörelse? Element brukar man ha där hemma i lägenheterna. Jag vet inte fan vad det har med det här att göra faktiskt. Förstår inte riktigt vad du vill komma. Vad är det för män kan då? Kan du vara lite tydligare, Anders? Vad är det för män? Du behöver inte prata som att jag är dum i huvudet, utan bara vara tydlig. Men du sa ju att jag skulle vara tydlig. Ja, tydligare. Det innebär inte att man pratar så här, utan att man bara är tydlig vad man menar. Jag är bara tydlig så här. Oh, han är långsam. Ja. Men du, varför är det män som leder statistiken här då? Ja, men de har ju inte annat att göra. Ja. Varför är det? Varför är det bara män som... De har inget annat att göra, är det? Nej, då är det. Så är det? Ja. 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 Ja, men varför är det så, tror du? Varför är det så? Ja, varför? Ja. Varför är det så? Ja. Varför är det så? Ja, varför? Ja. Marika. Du är så fin. Du är så fin. Ja, du är jättefin. Ja. Och du är så liten, man vill pussa dig på nosen. Ja. Pussa på nosen. Vacketas, vacketas. Ja. Ja. Är du nöjd? Ja. Ja. Marika. Om du skulle karaktärisera männen som gör sånt här. Vad är det för typ av män som det är ja, lite olika. Typer av män. Det är lite olika. Du är väldigt snygg. Tycker du? Ja. Du är lite sexy i den här slipsen. Tycker du jag är sexy i den här slipsen? Ja, du är sexy. Okej. Okay. Och det är så... Jag glider, höll jag på att säga. Marika Karlsson!